Jasmin, lite av en dålig. Du har lyfts upp i seniortruppen på riktigt här under säsongen. Men du har varit med, suttit på bänken nu förra matchen nu igen. Hur känns din utveckling? Jo, det känns bra sen jag blev upplytad och bara gått brettare. Så det känns kul och hoppas vi tar 3 poäng imorgon också. Vad tror du om morgondagens match? Ljungskil borta, konstgräs. Hur har veckan sett ut för MFF? Jo, vi har tränat lite efter hur de spelar, men det är mycket tjong och sådär, så vi får se hur det blir. Precis, har ni pratat om Chile? De kör omställningar och långt spel, eller? Ja, de kör mycket långbollar faktiskt på deras anfallare. Och så kör de utifrån det på andra bollar. Och det är hårt pressande lag, så vi får se. Hur ska vi spela då? Jo, vi får väl försöka rulla ut dem och ta 3 poäng. För egen del då, vi vann U21, tog SM-guld där, du var lagkapten. Vad säger du om din egen säsong? Det börjar närma sig sitt slut. Ja, jag tycker det har gått bra. Så för min del, jag har bara utvecklats ännu mer när jag blev uppflyttad och jag vågat ta för mig ännu mer på U21-matcherna. Så visar de förtroende för mig när de ger mig att jag ska vara kapten, så det känns bara kul. Tror du att det hinner bli en debut i Allsvenskan den här säsongen? Det får vi se. Jag kan bara kämpa, men det är faktiskt tränaren som avgör om jag får komma in eller inte. Men man hoppas? Alltid. Vad tror du annars om slutspurten här, om man tittar på, vi är ju inte med den så att det är bara att glömma liksom, men Elfsborg och Kalmar, där är jättetätt mellan dem. Vem tror du tar guldet? Ja, det är inte så mycket jobb med vem som tar guldet, men jag hoppas faktiskt på Elfsborg. Hur kommer det sig? Ja, ingen aning faktiskt, jag bara gillar inte Kalmar. Nej. Det är gott, Jasmin. Tack.